Jag trivs på min arbetsplats därför att jag känner mig engagerad och jag känner mig delaktig i någonting. Jag känner att vårt team är jättebra och jag känner att jag får göra det jag tycker är kul. Som till exempel rörelse och musik, vilket jag brinner väldigt mycket för. Och det skapar en känsla av bra gruppdynamik och glädje, helt enkelt. Vad kan bli bättre än det? Vi alla brinner ju för vårt jobb. Vi har väldigt bra idéer och vi har mycket tid till att kunna prata om det och planera och liksom hjälpa varandra så att vi kan möjliggöra det. Jag känner mig jättestolt att få vara här på Bergfotens fritidsgård och göra alla de här sakerna som ungdomar önskar och vill på sin fritid möjligt. Vi jobbar med arbetsmiljö och utveckling genom att involvera personalen. Alla nya idéer och lösningar är alltid välkommet. Först och främst så är det mina arbetskollegor som gör min arbetsdag, att jag trivs. Vi har också arbetat mycket med frihet under eget ansvar, vilket betyder att jag kan sköta mina dagar själv så som jag tycker att passar bäst. Det som är bra med mina kollegor är att vi inte alltid behöver prata jobb. Vi har skön stämning, vi kan skratta, ha det roligt. Och bara det gör att vi stressar mindre och det blir roligare att utföra våra arbetsuppgifter. Jag tycker att det är roligt att jobba på Gatenheten för man får göra väldigt mycket olika saker. Schyssta kollegor, hjälpsamma, bra arbetsledare och även chef. På våra möten så tar vi alltid upp frågan om arbetsmiljö och hur vi kan utveckla och förbättra den. Vi har jättebra rutiner och vi sitter tillsammans och tar upp olika saker. Om det är så att det har hänt någonting i verksamheten så lyfter vi det tillsammans med våran chef. Och våran chef, hon backar alltid upp oss. Vi känner att vi har ett jättebra stöd från henne. Men vi har roligt på våran arbetsplats. Vi finns alltid där för gästerna. Gästerna är alltid i fokus. Det speglar sig på gästen när de är här. De är glada och nöjda och då blir vi glada och nöjda och då känner vi att vi har gjort ett jättebra arbete. Det bästa med mitt jobb är variationen, att man träffar olika personer varje dag och man känner att man hjälper personerna. Varför vi hinner med vårt jobb och har en bra balans är på grund av att vi har bra schema. Vi börjar 7 varje morgon och då hinner vi reflektera med varandra, även dokumentera om man inte har hunnit det dagen innan. Dialogen är med liksom och så. Så att det, ja, jag tycker det funkar jättebra.